Nej men tjena vänner, hur är läget? Har ni rena kalsonger på er? Det hoppas jag verkligen, för det här ska bli skitskoj. Jag sitter här med ett litet glas husla och försöker faktiskt komma på vad fan jag gjorde sist. Kanske att jag skulle tittat på vad fan det var jag gjorde. Jag vet inte riktigt, kan vi hoppa över här? Det kunde vi väl inte än, utan vi skulle plocka upp och hitta lite saker först, tror jag. Not on foot. Jag tror inte vi är redo att hoppa över än. Jag kommer fan inte ihåg. Vi måste göra en ramp eller något sådant. Jag tror jag det stod på den här brädan, den här. Här stod någonting om en ramp eller så. Så att, och sen skulle vi slåss med folk också. Men jag tror att vi ska börja med att köra tillbaka för att se vad fan så vi inte har missat någonting eller så. För jag har något svagt minne om en grotta av något slag. Så fan vad det går snabbt när jag kör här. Jag hinner inte med när det är såna här exits. Exits! Exit stage left! Main road! Nej, vi ska bara köra rakt fram. Jag älskar musiken här. Det här var typ första gången de hade sån musik i ett dataspel. Och det är så jävla bra! Ja! Så där, ja, då tror jag att vi är ute snart. Japp. Jag glömde bort att jag kollar min inventory. Gå av mopeden. Gå av mopeden. Så, tack. Nu ska vi se. Jag har, vad fan är det? This stuff reeks. Ja, men det är nog fertilizer. Sen har jag en... wrap this around Rip Burger's neck. Oh yeah. Oh yeah. Tire iron. Så fan är det jag ska göra egentligen? Jag kommer inte ihåg. Hey, isn't it exciting? Nej, det är inte så jättespännande när man inte kommer på vad man ska göra. Jag har börjat snacka. Jag tror att jag ska helt enkelt... spör skiten av lite folk faktiskt. Tror jag. Inne på de här cave sakerna. Men vi testar. Nej, självklart ska du inte köra. Du ska ju köra moped. Heter det. Har ni sovit gott i natt? Hoppas jag. Det har jag gjort. Nej, jag sov inte så. Men vad fan ställs? Ta av rombomen. Vad fan. Jag sov inte så länge som jag borde göra, men jag sov gott. Så, då ska jag in på de här och försöka spöa andra motorcyklister. Här. Men vad fan, jag har ingen aning om hur jag svänger av. Det är liksom helt... Aha, det är bara klockan massa. Nu ska jag försöka att inte köra och krocka allt för kraftigt. Det är väldigt lätt. Jag spelar som sagt ett litet fönster på skärmen, för det här spelet hade inte så hög upplösning. Så att jag försöker att inte dra musen utanför. Så kan jag göra. Det vet fan om jag gör rätt. Alltså, för att jag vet inte vad han är för någon. Man ska typ använda rätt verktyg på rätt håll. Och när man gör det så får man typ saker. Men jag vet inte, det är väl fan bara att ligga och testa här. Banka loss in i helvete. Där är till. Okej, men om jag testar den på honom då. Now you die. You're gonna die. Tar vi den då? Yeah. Ja, jag vet inte. Fan, vi provar oss fram här. Nej! Hur fan kunde han spöa mig? Jävla biffa bacon, tjock huvud. Va?
Hur fan? Jag blir ledsen. Han får inte göra så. Jävlar, jag höll på. Okej. Så skötte jag. Men då ska jag spöa tillräckligt många av sådana. Oh, vänta, det där är en sån. Om vi tar den på en sån. Jag hoppas jag har hur mycket som helst här. Händer ingenting. Jag tar den då. Men vad fan? Nej men vad fan? Ja, vet du vad? Jag kommer att göra detta utan att spela in, så får vi se hur fan det blir. Jag måste försöka lyckas på något sätt. Så där har ni anat hur länge jag körde runder och slog på saker här. Men nu ska jag väl ha samlat på mig en del vapen här. Hon där vet jag att hon tycker inte om... Hej! Nej, sluta puttas! Jag håller på att försöka klicka fram. Den. Kastar man den på henne så... Vad fan? Ah, vad fan? Så skulle jag visa hur duktig jag blivit. Nej! Det fick jag inte! Nej, vi kör vidare. Jag hoppas jag inte tappar sakerna jag fick nu. Jag har nu hittat alla vapen jag behöver. Och det var bara precis att köra omkring och banka folk. Men det tog dessvärre aningen längre än vad jag trodde. Och det var inte så jätteroligt. Jag hoppas han har en... Eller en bräda. För har han en bräda så ska jag... Fan, så här inte. Ja, nej, alltså det enda jag letar efter egentligen, det är de här Vulture-sakerna, de här Lowrider-framtidssakerna. De här andra är väl bara precis så att banka på bäst fan jag kan egentligen. You drop anchor or something? Sådär. Oh, vad händer? That should have a couple of good boosts left in it. Oh, säg inte att jag fick allt nu. Det var en jävla tur ju. Vet ni? Jag tror att jag kanske börjar bli klar. Jag vet faktiskt inte. Vi provar han igen. Grön! Yes! Nice! Jag vet faktiskt inte vad jag ska göra nu. Jag har kört runt här ett tag. Jag måste ta mig ut till någon jävla motorväg eller någonting så jag kan... fundera lite på vad fan jag ska göra, men jag undrar om det är en till jag måste hitta. Vi ska kolla detta vapnet här, nu ska vi se. Nej, där hade jag inte. You're gonna die, man. så jävla underbart. Ja, men en sån har jag redan. Tror jag, så att det inte är så att jag tappade när jag förlorade, för det kan det ju ha varit. Vi kör vidare ett tag till här. Yes! Ursäkta harklingen där. Jag kan ha klarat lite här nu. Vi hittade ett sånt här visir. Efter att spöa, jag vet inte hur länge jag körde och spöa folk. Det var ganska kul, men det hade varit jäkligt tråkigt och jobbigt för er att se. Så nu letar jag efter... Fan, inte den. Nej, nu måste jag tillbaka igen. Helvete. Jag letar efter en grotta av något slag. Om jag inte minns fel eller... Så, det var ett tag sedan jag spelade. Så att, fan vad jag hacklar! Det är därför tuppar låter så, tror jag. Så vad jag ska göra nu, det är ner på de här små vägarna igen. När jag kommit ner här så ska jag ta på... det här visiret. Så. Som jag fick av någon. Och sen är det bara att leta efter en hemlig skylt. Vad var det? Åh, är det att jag närmar mig? Jag vet inte. Vad är det som piper? Jag har ingen aning. Jag är så jävla rädd att jag ska köra av vägen och ramla. Alltså jag blev av med saker när jag fick stryk också. Så det tog ett bra tag att... att samla ihop allting.
Alltså, vad fan, hur länge ska jag köra här? Jag letar, pip, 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 låter det. Jag för mig att det skulle vara någon jävla skylt också. Jaha, det kan ha varit den när jag pep där, men jag var utanför bilden med musen och pekade. Det blev inte så bra. Jaha, ja, nej, vi kör på, vi testar. Oj, vad det är kul att köra moped, det har precis varit jul. Typ. Så, ja. Eftersom det peplade. Nej, men vad fan! Ah! Säg inte att jag ska behöva klippa bort en massa här också, bara för att det tar så satans tid. Hej! Vad hände med bilden? Den blev lite grön. Måste jag följa det här när det pekar och sådant? Det kanske jag måste göra. Okej, nej, men då gör jag det nu. Det är fan inte lätt det här. Det här är ju det svåraste momentet i spelet faktiskt. Just det här med att samla ihop saker och försöka hitta till dit man ska. En gömd grotta någonstans. Ja, men när den piper så hamnar jag ju för fan på motorvägen igen bara. Jag kan inte... Och nu är jag tillbaka där nere. Vad fan ska jag hitta på egentligen? Jag kan väl inte hoppa nu. Okej, okay, I got the nitro. Eller? But where's Ricky's rim? Ja, ja, precis. And where can I swipe a hoverlift? Jag behöver hitta lite saker till. Nej, alltså det här blir bara jobbigt för er. Jag pausar igen. Ja! Ja, jag har hittat den. Åh, Jesus. Jag måste bara kolla hur länge jag har spelat in så att det inte blir helt uppfuckat lång eller alldeles för kort inspelning. Perfekt, kan köra 5 minuter till och så tror jag. Så, då har jag hittat den här grottan nu. Frågan är vad jag ska göra här, det vet jag inte riktigt. Varför stänger du inte av din motorped, höll jag på att säga. I don't spelunk. Va? Vad sa han? I don't spelunk. Spelunk? I don't spelunk. Jaha, så att det betyder att vi måste sätta oss på den här igen. Och sen kör vi ditåt. Jag tror det var därifrån vi kom. Så sätt dig på motorpeden. Sen kör vi neråt här. Japp, det blir nu rätt. Jaha, här är ingenting. Då är det bara fortsätta. Ooh, rampen! Gött! Yes! Vilket hjältetåg! Jag ska... Oh, satan, vad fan var det? Fortress. Everything about these guys is creepy. Jaha, skojar du? Oh, jag hörde någonting. Vad fan var det? Är det rampen jag ska ha där, va? Property of the Ricky Myron Traveling Stunt Show. Yep. Ah, nice. Har jag satt fast den på motorcykeln, eller han gör det nu? Kolla. Coolt. Så, är det någonting mer vi behöver göra nu, eller är det bara precis att köra tillbaka? Vad tror vi? Jag vill inte... Det måste vara det. Jag tror inte där är mer. Hoppa på motorpeden nu, fan. Skriv ut då. Stunt rider lite. I better get out of here. Ja, det var det jag sa. Eller, ja. Jag är lite sen med inspelningen på det här då, för att jag har, alltså jävla fan, Epicraft, Jörgas Minecraft-server. Jag spenderar alldeles för mycket tid där. Nej!
Nej! Jag hoppas jag slipper slåss. Men dörrna. Nej, vad fan tappar jag den? And who was he? Eller vad händer? My brothers, we have been visited by a spirit. A spirit. The spirit of Ricky Myron, come to reclaim his ram. What did he get here? He can't use it because he is a spirit. He is only expressing his anger, which we must honor. Okay. Oh, angry spirit of Ricky Myron, we honor your rage. Vad fan, ska ni ställa tillbaka den, eller? But for now, the ramp must go back. Nej! Vad fan ska vi då göra? Då gömde han motorcykeln egentligen. Alltså... Go back ner i grottan. Är det där? Okej, nu har jag absolut inte den blekaste. Vad fan jag ska göra? Sträcka på mig kan jag göra. Det är skönt att sträcka på sig. Man borde göra det mer. Framförallt när man sitter vid datorn väldigt ofta. Så det är jävligt bra att sträcka på sig. Jag brukar resa mig en stund då faktiskt. Det är jävligt skönt för kroppen. Man orkar mycket mer då. Det är nu när man är så gammal som jag, typ 22. Då får man göra det. Ja, nej. Har ni några idéer? Jag har faktiskt inga idéer alls. Så att... jag tror väl att jag tar en liten paus här. Så får vi se vad fan jag kan komma på. Ja, nej, har det gött så länge. Glöm inte bort att ha rena kalsonger på. Adjö.